With our mouths all together, you screamed from our eyes. Through a pain that never got better, you made me understand my fights. From the well that they dug you, you built me a ladder. And while they were throwing stones at you, you made my life matter. We're witches or wives. Ja, hej. På internationella kvinnodagen så vill vi ju minnas våra förmödrar, de som har banat väg för förbättringar för kvinnors och för mäns värde och värdighet i världen. Vi tänker också mycket på de som nu kämpar för att kvinnor och flickor ska kunna komma loss ur nedbrytande traditioner och få samma möjlighet för flickor och pojkar att få utbildning och få mat för dagen och få en framtid. And I ain't going forward without looking back. Not a day that I won't stand up for us when they attack. Although your achievements have seemed to fade to gray, your courage, skill, cleverness and will inspired us to take control with the fire they can't kill. Varorna vi säljer här i Fairtrade Shop gör skillnad för odlare och anställda i länder med utbredd fattigdom som genom Fairtrade får möjlighet att förbättra sina arbets- och levnadsvillkor. Fairtrades kriterier bygger på respekt för mänskliga rättigheter och innebär bland annat att öka jämställdheten och kvinnors inflytande. Genom Fairtrade får kvinnorna makt att förändra sina liv genom ökade inkomster, utbildningsmöjligheter och ledarskap. Det finns gott om kanske mest lite äldre kvinnor i Sverige som jag tror inte får sin fulla uppskattning för det som de gör i vårt samhälle för allas bästa. De tänker vi också på, särskilt den 8 mars. We're witches or wives. We're taking back our lives.